Det här är den andra filmen om IFU Spira Rimfree, den nya standarden för toaletter. I denna video ger vi dig en överblick över hela Rimfree-sortimentet. Om du inte sett den första filmen om toaletternas egenskaper och fördelar så kommer här en kort sammanfattning. IFU Spira är en komplett serie med golvstående och vägghängda toaletter. Från standardmodell till hög modell, med dolt eller öppet vattenlås. Designmodell eller standardmodell. Allt hittar du i Spira-serien. Golvstående toalett IFU Spira 6260 med inbyggt S-lås finns för limning och med skruvhål. IFU Spira 6270 med öppet S-lås. IFU Spira 6261. Hög modell med inbyggt S-lås finns för limning och med skruvhål. IFU Spira 6262 med universallås. IFU Spira Art 6240 för limning är vår toppmodell i klassiskt ren skandinavisk design. IFU Spira Art 6245 är toppmodellen inom vägghängda toaletter och det uppenbara designvalet. IFU Spira 6275 är vår vägghängda standardmodell i ren skandinavisk design. Vägghängd toalett IFU Spira 6293 med synlig cistern kombinerar det bästa av två världar. Tvättställen i IFU Spira-serien har samma designspråk som våra IFU Spira Rimfree-toaletter. Designen har mjuka linjer som gör att smuts har svårt att fastna. Dessutom har tvättställen våran IFU Clean-glasyr som gör det extra lätt att städa. IFU Spira-tvättställen kan monteras både med bult och med konsol. De finns med och utan kranhål och de finns med och utan breddavlopp. Dessutom finns de i en mängd olika storlekar. IFU Spira standardtvättställ finns i fem olika storlekar, från 41,5 till 60 cm. IFU Spira runda tvättställ finns i fyra olika storlekar, från 40 till 60 cm. IFU Spira fyrkantiga tvättställ finns i två bredder, 60 och 90 cm. Och i standarddjup och kompaktdjup. IFU Spira Art tvättställ i klassisk skandinavisk design finns i två olika bredder, 60 och 70 cm. Tvättställ och underskåp finns som ett komplett IFU Spira möbelpaket. Modellerna har mjukstängande luckor, metallhandtag och handdukskrok. De är lätta att hantera och installera och finns i tre storlekar. Möbelpaketet i IFU Spira-serien finns i tre olika bredder, från 40 till 57 cm och har fabriksmonterade underskåp. Storleken 40 och 50 cm finns med kranhål på vänster eller höger sida och storleken 57 cm har kranhålet i mitten. När du väljer IFU väljer du alltid kvalitet. Men har du frågor eller behöver hjälp med installation, underhåll eller service så står vår kundtjänst, våra säljare eller servicetekniker redo att hjälpa dig.